För snart en månad sedan inledde fackförbundet IF Metall en strejk på elbilsföretaget Teslas svenska verkstäder. Och efter att förhandlingarna om kollektivavtal brakade samman den 6 november har konflikten trappats upp. Bland annat har Transportarbetarförbundet och Hamnarbetarförbundet infört en blockad mot all lastning och lossning av Tesla-bilar i svenska hamnar. Elektrikerförbundet har beslutat att inte utföra service eller reparation i Teslas verkstäder eller laddstationer i Sverige. Och Seco och ST har upphört med all utlämning till och hämtning från Teslas arbetsplatser i landet. Elon Musk själv, som äger Tesla, kallade konflikten i ett inlägg på X under torsdagen för galenskap, och organisationen Företagarna anser att fackens försök att tvinga in Tesla i ett avtal är orimligt. Vi är inte emot den svenska modellen som sådan. Vi tycker bara att när det är frivilligt så ska det vara frivilligt hela vägen. Som situationen ser ut just nu så dras det ju allt fler andra fackliga organisationer som egentligen inte har med den primära konflikten att göra som vi tar sympatiåtgärder. Och det är ganska bekymmersamt. Det blir väldigt, väldigt stora konsekvenser för de företagen som blir indragna. Och i allt större omfattning så är det också företag som lyder under fredsplikt redan idag. Det vill säga de har kollektivavtal och de har avtal som gäller, så de har ju fredsplikt per definition. Men där då den fackliga organisationen väljer att ta ut de företagens arbetare i strejk, eller de får inte befatta sig med Teslas produkter eller vad det nu är för någonting. Det var väl någon intervju med ett bilföretag som bara servade Tesla-bilar, tror jag. Som sa att de hade 70% någonting av servicen på de här bilarna. Om de nu inte fick fortsätta serva dem så skulle deras företag ganska snart hamna i ett ekonomiskt väldigt illa läge. Och de skulle tvingas börja säga upp personal. Och de är ju inte alls inblandade i det här överhuvudtaget. De servar Tesla-bilar. Och det drabbar ju inte Tesla, för det är ju redan en såld bil. Den bilen är ju såld och finns ute på marknaden, men den blir inte lagad eller reparerad. Och det där har vi vänt oss ganska kraftigt emot, att vi tycker det är helt orimligt att man ska kunna dra in andra på det sättet i en strejk som inte berör dem överhuvudtaget. Så du anser inte att det är proportionerligt helt enkelt mot... Nej. Nej, men alltså... Vi har en lagstiftning idag som säger att det står en fritt att ingå vilka avtal man vill. Man ska inte bli tvingad eller hotad till att ingå ett avtal. Den kallas för negativ föreningsrätt. Och det betyder att alla andra avtal utom kollektivavtal som man försöker tvinga på någon blir ogiltiga. Och Tesla har ju sagt själv i någon intervju, och man har sagt från vårt håll också, att Tesla har ju en annat system med förmåner och villkor som är liksom globalt, eftersom det är ett globalt företag. De har inte kollektivavtal någon annanstans, och de vill inte ha det i Sverige heller. Andra fackförbund, men också flera företagsledare, menar dock att den svenska modellen har bidragit till Sveriges konkurrenskraft och att Tesla borde anpassa sig till de modeller som finns i de länder de verkar i. Men Liselott Argulander tycker att ett nej är ett nej. I Sverige har vi ju ingen lagstadgad skyldighet för ett företag att ingå ett kollektivavtal. Och så länge den lagstiftningen inte ändras, så länge det är frivilligt, så tycker jag att det är upp till företaget att bestämma vad de vill. Men sen kan man ju tänka sig att man förändrar den lagstiftningen åt något håll, så att man gör det på ena eller andra sättet. Men vi ska ju också veta det, att vår modell med vår lagstiftning är ganska unik i hela världen. Man har kollektivavtal i andra länder, absolut, som liknar vår modell. Men i vårt land så har facken ganska mycket makt. Dels det här med att det inte finns någon proportionaliseringsprincip i stridsåtgärderna, eller att man får vidta sympatiåtgärder nästan obegränsat, eller mer eller mindre obegränsat. Så ser det inte ut i andra länder. Där har man ofta en sån här bedömning, det ska vara rimliga åtgärder. Och det får inte skada någon annan, det får inte skada ett annat företag eller kunder eller någonting sådant. Vilket de här sympatiåtgärderna gör, kanske inte på en gång, men snart så. Den här svenska modellen med att det närmast är kutym att ha kollektivavtal, är inte det ett bra sätt att försäkra sig om att arbetsgivarna har, eller att arbetstagarna får bra villkor och tillräcklig lön, och att allt det som kollektivavtalet står för, är inte det i grunden en bra grej, tänker du? Fast vi har ju inte sagt att kollektivavtal är dåligt. Vi har ju bara sagt att egentligen kollektivavtal passar inte alla företag. Därför att man har andra lösningar. Man löser lön och villkor i dialog med arbetstagarna, så att de är nöjda och företaget är nöjda. Om parterna tog fram kollektivavtal som
alltså arbetsgivaren ville ha. Och som arbetsgivaren sa, jippie, det här vill vi ha för det är så bra. Då skulle vi inte ha det här problemet. Men uppenbarligen så har de ju inte lyckats med det. Så det blir väl en uppmaning till parterna då. Ta fram attraktiva kollektivavtal så kanske fler företag och Tesla vill ha dem.